Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar finansminister Elisabeth Svantesson. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. Välkomna hit. Kampen mot brottslighet är ju en av regeringens absolut mest prioriterade frågor. Och även när det gäller den ekonomiska brottsligheten som dessvärre har smugit sig in och inte bara smugit sig in utan också slagit ganska djup rot i våra välfärdssystem. Därför tänker jag berätta om den utbetalningsmyndighet som regeringen nu fattat beslut om vad gäller den legala ramen för. Men också säga någonting annat om det som regeringen har då fattat beslut om den 8 december också. Återkommer snart till det. Vi vill bara sätta i en kontext. Vi befinner oss fortfarande i ett väldigt svårt ekonomiskt läge. Inflationen är hög. Vi går in i en lågkonjunktur under nästa år. I svåra tider är det ännu viktigare att kunna prioritera, att använda pengar på ett rätt sätt. Det är alltid viktigt med skattebetalarnas pengar. Men extra viktigt i svåra tider. Så att jobba mot ekonomisk brottslighet, att se till att de pengar som ska gå till välfärden, skattebetalarnas pengar, används på bästa sätt, är ju extra viktigt i tider av mer trång ekonomisk sektor. Två beslut har regeringen fattat under de senaste veckorna. Det första då, som jag ska gå in på lite mer alldeles snart, det handlar om utbetalningsmyndigheten. Det är en proposition som lämnas till riksdagen med fyra olika lagar. Jag kommer att gå in i de delarna om en liten stund för att helt enkelt göra det möjligt för en utbetalningsmyndighet att arbeta kraftfullt mot den ekonomiska brottsligheten i våra välfärdssystem. Men den 8 december så fattade också regeringen ett beslut om ett uppdrag till Statskontoret. Där Statskontoret ska kartlägga och analysera hur vissa statliga myndigheter och organisationer säkerställer att utbetalningar som går till organisationer eller företag också verkligen används och är korrekt och används på rätt sätt. Det handlar till exempel om Folkbildningsrådet, det handlar om, ska jag säga nu de myndigheterna så jag inte säger fel, Kulturrådet, Folkbildningsrådet, Riksidrottsförbundet, Naturvårdsverket, Skolverket och några andra. Det är otroligt viktigt att de pengar som går igenom de här myndigheterna också kommer till rätt användning och används på rätt sätt. Någonting kort då. Det här har ni säkert sett förut. Det är väldigt mycket pengar i våra välfärdssystem som faktiskt är felaktiga utbetalningar. Vissa utbetalningar är självklart av mindre karaktär, men väldigt många av de utbetalningarna från våra välfärdssystem hamnar helt enkelt fel på grund av brottslighet. Det här är en uppskattning som man gjorde för några år sedan. Och det här handlar om egentligen bara om fysiska personer. Det vill säga att från våra gemensamma ersättningssystem så är det 18 miljarder per år som är felaktiga. Då vet vi också att väldigt mycket av den ekonomiska brottsligheten numer utgår från företagande, det vill säga att juridiska personer. Här finns det ingen uppskattad siffra, utan det är en fråga som man nu tittar på. Men vi kan bara tänka oss, om det här är till fysiska personer så är det väldigt mycket mer till företag, eftersom mycket av den organiserade brottsligheten numera går via företag. Vad orsakar felen? Det här är de fel då som är till fysiska personer. Ja, 50% ungefär är misstänkta bidragsbrott. Men det finns också andra typer av fel. Det kan helt enkelt vara så att det är ganska svårt ibland att fylla i olika blanketter rätt. Och det är helt enkelt inte alls ett fel som man vet om att man gör, utan det är helt enkelt att det är svårt att göra rätt. Men den här problematiken, det vill säga att det är mer systematiska fusket ökar, det är någonting som regeringen tar på väldigt, väldigt stort allvar. Av flera skäl naturligtvis. Det här handlar om förtroende för våra gemensamma välfärdssystem. Det handlar också om enormt mycket pengar. Bara de här
det som betalas ut från Försäkringskassan, Arbetsförmedlingen och andra myndigheter per år, det är ungefär 350 miljarder. Då är det ändå inte pensionssystemet inräknat i det. Så att när man då kommer upp ungefär 5-6% fel på fysiska personer så blir det enorma belopp. Men också då som sagt var, företag och andra används nu i högre utsträckning som brottsverktyg. Det här såg vi under pandemin. Vi vet att det fuskades med bidrag under pandemin. Men vi ser det också till exempel när det handlar om assistansersättning och den typen av verksamhet. När det gäller assistansen så är det inte bara så att det finns ett fusk vad gäller att man har arbetskraftsinvandring. Det vet jag att fusket är utbrett. Men också när det gäller själva ersättningarna. Jag vill bara påminna om vad 18 miljarder kan användas till, vad det motsvarar. Om man omsätter det i antal poliser eller undersköterskor och lärare så är det ju enormt stora belopp det här handlar om. Det motsvarar 23 000 poliser, det motsvarar 31 000 undersköterskor och 26 000 lärare. Så de här pengarna kan man bara halvera, det här fusket och felaktigheterna, så vet vi att vi kan stärka välfärden. Som det som så väl behövs. Men det handlar också om att kunna hitta resurser till försvar och till andra delar åren framöver. Vi menar att det är väldigt viktigt att det finns ett högt förtroende för de här gemensamma välfärdssystemen. Dels att när man väl behöver hjälp och stöd, vare sig det är ersättningar eller annan typ av stöd från välfärden, så ska det finnas där. Men också att man vet att de pengar som finns där används på bästa sätt. Men det är ändå lite uppseendeväckande att det är bara 20% som tycker att det är rätt att göra rätt. Lätt att göra rätt när man söker om ett bidrag. Det är också någonting för myndigheten att jobba vidare på. Att man verkligen känner och ser att man faktiskt kan göra rätt. På det sättet får man ju också bort en hel del av de här felaktiga utbetalningarna. Så. Den proposition som vi nu lägger till riksdagen, det handlar alltså om att ge förutsättningar för en ny myndighet att arbeta och upptäcka den här problematiken och den här ekonomiska brottsligheten. Vad handlar det då om? Jo, man ska förebygga, man ska förhindra och man ska upptäcka felaktiga utbetalningar. Hur ska det där då gå till? Det är inte så att den här nya myndigheten ska arbeta med handläggning, utan Skatteverket, Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan exempelvis ska ju fortsätta att jobba precis som idag. Både med handläggning och sen själva utbetalningen. Och också arbeta självklart med att försöka förhindra fusk och bedrägerier. Men vad den här myndigheten kan göra som de enskilda inte kan, det är att från ett systemperspektiv upptäcka då problem. Därför man kommer ha tillgång till alla data ifrån, inte alla data, men man kommer ha tillgång till de här kontorna och de här uppgifterna från olika myndigheterna. Det kommer att upprättas det man kallar ett slags transaktionskonto. Där då som från en utbetalande myndighet kommer det gå via den här utbetalningsmyndigheten. Det kommer helt enkelt att skapa goda förutsättningar och ett kraftfullt verktyg att hitta fel, att kunna också då gå vidare med de här felen. Det är inte brottsbekämpning, för den här utbetalningsmyndigheten kommer att ägna sig åt män. Påtala fel och naturligtvis rapportera tillbaka till de olika myndigheterna. Som ni ser, då är det då främst Arbetsförmedlingen. Det är CSN, alltså Centrala studiestödsnämnden. Det handlar om Försäkringskassan och Pensionsmyndigheten. Dessutom kommer då skattekontot också hos Skatteverket att finnas här. Det betyder att man kommer ha tillgång till en mängd uppgifter och kan göra en annan typ av analyser än vad man kan göra då från enskilda myndigheter. Och det här kommer att underlätta arbetet helt enkelt med att få fast de som är kriminella. Låt mig ge ett exempel bara. Det finns ju så många exempel man skulle kunna ge, men ett företag kanske som har lönestöd för någon eller några av sina anställda. Och sen visar det sig att det här företaget kanske inte har någon liksom moms eller momskonto, ingen moms registrerad. Det vill säga att om man inte har någon verksamhet, hur kan man ha lönebidrag? Det här är någonting som den här myndigheten kommer att kunna upptäcka på ett helt annat sätt. Därför att inte bara kommer man ha tillgång till de här transaktionskontot då, utan man kommer också få, och det är en del av lagstiftningen, få möjlighet att få in information från de andra
myndigheterna. Alltså en uppgiftsskyldighet för de här myndigheterna att lämna uppgifter och information till utbetalningsmyndigheten. Allt det här är ju självklart omgärdat med stark sekretess. Och det är också därför det är viktigt att det är en enskild myndighet som gör detta. Det ligger inte på några av de här mer operativa myndigheterna, utan kontrollen kommer att finnas här. Men det här möjliggör helt enkelt att pengar kan användas på allra, allra bästa sätt och på rätt sätt. Det här är ett av flera viktiga steg som regeringen tar, och också tillsammans med Sverigedemokraterna, för att stoppa välfärdsfusket. Vi har ju flera delar i Tidöavtalet som också lyfter upp detta. Till exempel vill vi att det ska göras en kartläggning även på kommunal och regional nivå. För även här finns det stora summor och stora... Det används mycket pengar till i välfärden. Det handlar om försörjningsstöd och annat. Vi kommer också att skärpa bidragsbrottslagen så att den omfattar företag. Här är ett arbete påbörjat. Och vi kommer på olika sätt jobba med och mot fusk, till exempel genom en folkbokföring som kommer lite längre fram. Så sammantaget då, Utbildningsmyndigheten får nu det första beslutet. Den kommer att inrättas från 1 januari 2024. Men arbetet påbörjas nu med att liksom formera den. Och det kommer att vara ett ganska tufft och stort och gediget arbete att få det här på plats, att få det att funka mellan den myndigheten och de andra myndigheterna. Men sammantaget, som jag sa, så kommer inte andra myndigheters arbete att liksom bli mindre viktigt, tvärtom. Utan många av de här myndigheterna jobbar ju idag mot fusk och fel. Det ska de fortsätta med. Men utbetalningsmyndigheten kommer att vara kraftfull och kommer att komma åt det grova fusket på ett helt annat sätt, eller grova brotten på ett helt annat sätt än vad som görs idag. Därför är vi glada att vi har då fattat beslut om detta. Varsågod. Då kan vi börja Mats. Med några frågor. Vi börjar med Mats på Ekot. Jag kan fördela. Jo, bara en innehållsmässig fråga. Ja. Om man jämför med, liksom, det har ju remissats tidigare och lagts fram av tidigare regeringen på lägre nivå, så att säga, DS och så vidare. Är det något avgörande ni ändrar, så att säga, upplägget? Nej, det här har ju varit ute på remiss och även Lagrådet har ju då haft sina synpunkter, men det har varit av smärre justeringar bara. Det här är, nu går vi till riksdagen för att kunna få fyra olika då lagstiftningar på plats som ger det här legala ramverket för det som utbetalningsmyndigheten ska göra. Och hur... det har ju pratats länge om bidragsfusk i olika sammanhang. Det har kommit olika lagförslag och så vidare. Om man tittar på allt som har gjorts så även kan komma att funderas på och den här, hur viktig är den här enheten i den där helheten som du ser? Jag tror att den här myndigheten kommer att vara enormt viktig för detta. Därför att man, eftersom de då kommer att ha liksom, man då helikopterperspektivet och se helheten av de här systemen. Och det är ju avgörande. Det finns ju väldigt mycket av den, alltså, ekonomiska brottsligheten, och kriminella gäng använder ofta företagande till exempel numera för att komma åt välfärdspengar. Och då måste en sån här myndighet finnas på plats. Så att jag tror att det är avgörande. Jättebra, då kör vi Carolina på SVT. Du pratar om 18 miljarder i bidragsfusk. Hur mycket bedömer du att en sån här myndighet kommer kunna stoppa? För knappast allt fusk kommer försvinna på grund av myndigheten. 18 miljarder är också, som jag sa, för fysiska personer. Sen vet man ju inte exakta belopp för de juridiska. Och det kan man anta är också väldigt, väldigt stora belopp. Kan vi halvera detta så är ju det en väldigt, väldigt god start. Man borde kunna stoppa den grova kriminaliteten helt och hållet när man kommer fram och jobbar metodiskt. Sen finns det ju felaktiga utbetalningar i form av, för det innehåller ju också de 18, att man helt enkelt fyller i fel i blanketten oavsiktligt. Det där kommer ju vara svårt. Då får man jobba på annat sätt. Att man som myndighet gör det ännu enklare att göra rätt. Så vad skulle du säga om du sammanfattar det? Hur mycket hoppas ni kunna få in i statskassan med hjälp av att... Framförallt hoppas jag stoppa den grova kriminaliteten. Det handlar ju både om pengar men också att vi ger de kriminella liksom muskler att fortsätta sin kriminella bana. Så att det handlar ju både om resurser och det handlar om att stoppa kriminalitet. Men jag skulle inte vilja säga en exakt siffra. Börja med halvera så är jag tror att det vore väldigt bra steg på vägen. Men den grova kriminaliteten, den ska ju stoppas helt. Anja på TT. Jo,
Jag undrar om den här myndighetens funktion, alltså kommer den att granska individuella ärenden om till exempel föräldrapenning eller VAB, eller blir det på den här systemnivån? Jag förstod inte riktigt det. Först och främst systemnivån. Det här är ju inte handläggare, utan det här är när man upptäcker till exempel att en person kanske har fått ersättningar från flera olika system. Det går inte att se idag. Eftersom allt ska in på ett transaktionskonto så kan man ju också se det. Då kommer det att lysa vissa lampor om vissa personer får väldigt stora nivåer på bidrag exempelvis. Så då ska man ju då gräva vidare och fördjupa den analysen. Men det kan också göras i samarbete med den, liksom, dem och den myndighet som har varit handläggande. Och sen pratar de om att den inte skulle vara brottsutredande. Men brottsbekämpande. Brottsbekämpande. Mm. Men om man upptäcker då brottslig upplägg, vad händer då? Vem tar det vidare? Då går man tillbaka till de myndigheterna eller den myndighet som har liksom handlagt ärendet så att de sen kan föra det vidare. Så tanken är ju naturligtvis att här ska vi komma åt brotten. Men det är inte myndigheten själv som kommer att jobba med just det brottsbekämpande på det sättet. Nu kör vi Jens TV4. Alltså jag förstår den här praktiska upplägget att den information som de ska ta till, det ska liksom mer vara att följa penningströmmarna än själva detaljer i ärenden då, om jag förstår rätt. Ja, man kommer ju ha information om individer, man kommer ha information om nivåer. Men sen kommer hur alla detaljer kommer att gå till kring hur man fördjupar olika ärenden. Det kommer man göra själv men också tillsammans med myndigheterna. Men först och främst är det ju system, liksom på systemnivå. Först och främst det man vill komma åt är ju mer den grova kriminaliteten. Där det är liksom systematiskt användande och utnyttjande och bedrägerier och brott mot välfärdssystemen. Det är ju inte tanken, för det jobbar ju kassan och andra med själva med de här individuella ärendena där det är mindre fel. Utan det är ju det som mer systemhotande och det systemövergripande. Men när de då liksom får, som du säger, att de här lamporna börjar lysa hos dem. Är tanken då att de liksom ska skicka tillbaka ärendet till, säg, Försäkringskassan? Eller inleder de ett arbete själv? Ja, alla detaljer kring hur man kommer att arbeta, både enskilt och tillsammans med de andra myndigheterna. Det kommer både myndigheterna och vi återkomma till naturligtvis. Men tanken är ju här att man som jag sa och som du också sa, att det ska... Man ska kunna se det systematiska, man ska hitta det här liksom grova men också det systematiska felen. Och skicka tillbaka, om man gör en utredning, skicka det tillbaka till den myndigheten eller myndigheterna som har utfärdat eller handlagt ärendena. Slutligen, om jag förstår så 2024 så ska den vara i drift den här, men ni börjar sätta upp den nu. Har ni bestämt vart den ska ligga och vem som blir GD och liksom de här praktiska detaljerna? Nej, den kommer, generaldirektör är inte utsedd än, det är ju ett tag framåt. Den kommer också, när den väl är på plats så kommer det ta tid innan alla de här systemen liksom fasas in. Den kommer att ligga i Stockholmsområdet, är beslutet. Hur stort är Stockholmsområdet? Ja, men i Stockholm. Ja, okay. Det är en bra fråga, man är från Jämtland, för då, man tänker olika om Stockholm. Då går vi över till enskilda.